Kör igen. Duktig kille! Det var bra det! Ja. Det var bra det! Ja. Det var bra det! Ja. Duktig kille. Duktig kille. Ja. Ja, vad duktig han var. Bra. Bra. Ligger det någon mer där så? Nej. Fan, vad grytar i alla fall. Duktig kille det. Ja, det var bra det. Ja, ta busen, ta busen. Den får du inte hur mycket du vill.